God morgon internet! En sak idag ska handla om humor, eller nej det ska handla om um, när man försöker göra sig lustig över tekniken och det kanske inte landar riktigt rätt, inte i mina ögon i alla fall. Och jag ska säga så här. jag betraktas nog inte som speciellt humorbefriad, uh, jag tycker att man kan skoja om det mesta, även teknik. Um. Men om vi säger så här, här är någon som försöker röra sig lustig, skriver så här. Have you ever thought about the fact that if self-driving cars become a norm, when people get heart attacks, it won't cause accidents, corpses will just arrive at their destination and sit there until somebody notices. Den här flyger runt nu. Och det är, visst, tanken är ju ungefär så här att om, om om bilarna blir självkörande och människor får en hjärtattack i bilen så kommer de inte att krocka längre som de gör idag. Utan de kommer att åka dit de ska och sen så kommer de att sitta där och döda i bilen tills någon upptäcker dem. Och det säger ju bara jättemycket om hur lite man har förstått om självkörande bilar. För det är ju naturligtvis så att i samma ögonblick som du får en hjärtattack om den är oväntad, så kommer ju bilen att svänga iväg till sjukhuset med det istället, omedelbart. Den kommer förmodligen att finnas en, en inkörsport där så att den kör rakt in på operationsavdelningen typ. Eller intensivvården i alla fall. Det är ju klart att bilen kommer fatta att du har fått en hjärtattack. Och redan, även där är det liksom för grunt. Va? För att bilen kommer ju förmodligen tillsammans med dina smarta prylar och, och allt den vet om dina levnadsvanor och så vidare. Den kommer ju ha detekterat långt innan du får en, en hjärtattack att du är i riskzonen att få en hjärtattack. Och då börjar det bli intressant. För vad gör den bilen? Vad gör den bilen som, som anar att om min, <går> inom citationstecken, ägare här om den, eller den, som är Om den personen som just nu sitter i mig har en, en track record, ett levnadsmönster och dessutom börjar uppvisa tecken på att inom ett par månader kunna få en hjärtattack, eller en hjärtinfarkt. Vad gör den bilen då? Jo men då börjar vi kunna ställa spännande frågor. För då är det ju till exempel, alltså den bilen kommer ju förmodligen att vägra köra in på McDonalds drive-through. När den, tillsammans med liksom hela den här smartnessen runt omkring och, och tillgång till din kreditdata och dina inköpsmönster och dina, dina icke-rörelsemönster, hur mycket för lite du springer och att du börjar sova dåligt på nätterna och liksom hela den här kollen som, som, låt oss kalla det för systemet, det omtänksamma systemet kommer att ha på dig. All den kollen kommer ju naturligtvis att, att börja försöka styra dina beteenden. Precis som Apple Watchen idag talar om för mig en gång i timmen att jag ska ställa mig upp, eller att den talar om för mig att nu är det dags att dricka. Så kommer det bara bli mer och mer av det. Och då är det ju inte den här sortens frågeställningar som vi behöver ägna oss åt. Vi kan skratta åt dem och sen lägga dem åt sidan för de är helt irrelevanta. Utan frågeställningen är ju naturligtvis, hur kommer det att kännas den dagen du hoppar in i ett självkörande fordon och, och, och säger, kör mig till McDonalds för jag är ju sugen på en dubbel Big Mac. Finns det ens? Ja skitsamma, jag är sugen på en hamburgare med pommes och mayo och grejer och bilen bara säger nej, nah, not gonna happen och så kör den dig till Holy Greens istället och ser till att där står en, en vegetarisk sallad och väntar på dig. Det är ju det scenariot som vi behöver klura på runt självkörande bilar och nu är, det, nu är det fritt framför vem som helst Och, och både förklarar att jag är fullständigt humorbefriad, att jag ehm, men vi kan väl göra så här, ni kan väl hitta på era bästa riktiga självkörande bilar-skämt. I en värld där bilen är inte bara smart utan dessutom omtänksam och tar hand om dig. Um, vad kan vi hitta på för skämt om det? Det här var en sak idag med mig Joakim mig. Kommer någon annan imorgon.